med det var den här Siemens tvåbandsprojektorn, ja. Ja, med bild och ljud, bild och ljud separat. Ja. Mm. Ja, jag tror vi höll på i, för att mixa in det. Ja, vi höll på från morgon till kväll i 2 dagar. Det var bara hem och sova emellan och så var det höll på precis hela tiden. Mm. Här är vi på Ops. Ja. Så det såg ut då. Men det är lite kul att se då vad mat och sånt kostade på den tiden. Ja. För det ser man ju då på de där. Ja. Det är på laboratoriet. Mm. Den här filmen vann också silverplakett i Svensk Smalfilm. 1980. Den här har vi nog varit skickat runt på ännu mer tävlingar. Den har varit mycket tacksammare att skicka med att det inte finns en dialog. Den har varit förståelig på alla språk. På den här tiden var ju kalla kriget en realitet också, så att filmen anspeglar ju på det också. Slutet kom ju lite därifrån, den faran som fanns, som hängde över allihopa då den här tiden egentligen, med kapprustning mellan kärnvapenmakterna och så. Dödlig torsk, den är inspelad 1980. Och det är väl en film som var väldigt roligt att spela in, tycker jag. Jag kommer ihåg just innan, våren innan vi spelade in den här, för den spelades in på sommaren. Vi hade otroligt roligt, för vi satt och spånade hejvilt om roliga effekter som vi skulle ha med. Roliga vet jag inte om man någonsin har haft på någonting innan. Och sen skapades ju en filmidé kring det hela. Och jag tror att, var det du Jan som var mycket inblandad i det? Ja, jo, men det var ju den första stora filmen som jag var inblandad i klubben. Och det... Och när jag minns både förberedelse och framförallt inspelningen. Mm. Dels att vi åkte bort och bodde i stugor och tält. Och campingvagnar. Ja, just det. Mm. Jag kommer ihåg dina föräldrar som ställde upp mangrant med det här med catering. Ja, där har vi catering där igenom. Det var ju många personer inblandade i det här också. Det var väl uppåt en 15 stycken kanske som skulle både övernatta och... ha mat och försörja sig under ett par dygn. Så att, jag är väldigt imponerad över. Det var ju lite roligt också att det skulle vara sommar och sol och varmt. Men det var det ju inte, om ni minns det. Det var inte bara positivt, det var ju svinkallt. Det var 2-3 grader plus. Ja, vi spelade in den Kristinförsäljen tror jag. Ja. Det var alltså inspelat i maj uppe i havsbandet vid Grisslehamn. Och det var svinkallt, men på bilderna ser ut som det är full sommar. Mm. Pingstället var faktiskt. Ja, kanske var Pingstället. Ja, ja. Och vi har huvudrollsinnehavaren i Claes som råkade ut för 3 stycken bovar. Ja, det var ruskigt. Ganska omedvetandes egentligen. Du visste inte om det. Att du var så att säga var jagad. Nej, men det var väl verkligen att vi lekte. Vi var väl lite inspirerade av äventyrsfilmer och trickeffekter och det var lite pys och pang och eld och Täby brandkår var väl inblandad där, har jag för mig. Det gjorde vi för sig sent på hösten, men det... Vi hade en pyrotekniker som hette Anders Danstedt här för mig. Ja, och det fanns väl, du Sten kommer väl ihåg vad han hade för grejer han blandade. Han hade en kemikalie som han inte visste riktigt så mycket om. Mm. Han hade väl ungefär 2 hektar av det där. Och hade han blandat ihop det där så hade han kunnat sprängt oss samtliga i luften. Mm. Så jag sa åt honom det, att vet du hur du ska handskas med det? Nej, men det lär vara bra, sa han. Ja, då sa jag, om du ska använda det här, säg till så vi andra kan förflytta oss minst 50 meter härifrån. Mm. Men det blir en bra grop när det smäller. Mm. För att just den kemikalien hade varit många olyckor med. Man använder bland annat när man gör bengaliska eldar. Mm. Och det är den substansen som man matar in sist. Mm. Och du kan använda en hönsfjäder för att blanda med. Det har ett pappershark som du viftar så här. Mm. För det är oerhört explosivt. Ämnet då. Vi ska väl inte tipsa om vad det är för någonting. Musiken är väl specialgjord också till den här filmen? Ja, jo, det var ju en... bekant till mig eller ja till Jo, nej, men musiken är specialkomponerad. Det var en kille som spelade jazzfiol, vilket i sig är ganska originellt. Som både komponerade och sen framförde musiken. Jag kommer ihåg när vi satt i den där roddbåten och skulle rensa den här torsken. Jag tror vi satt där en hel förmiddag och det var hela tiden problem med att sladden för synken
det var dålig kontakt i den. Mm. Men om det nu var nödvändigt med synk när vi var kanske 25 meter ifrån det, mm, och inte sa någonting. Men det skulle vara synk. För just i den här filmen så hade vi väl köpt också den här Bröker. Mm. Perfobandspelaren, så att det var första gången som vi kunde få ljud som var kopplat, synkroniserat, mm, med filmen egentligen. Men hela efterarbetet, vi hade väl inte klippbordet klart till den här filmen. Nej, tror jag. Men, var det inte ditt, det där, ditt det där gamla som du hade? Ja. Nej, det var nog det stora klippbordet. Ja, vi satt ner i källare och jag kommer ihåg när vi klippte ihop inledningen. Ja. Så att det var den första vi gjorde i klippbordet. Ja, det. Och det var ju ljudet, det var tre stycken ljudband, så det var ju ganska avancerat, mm, ljudläggning. Sen var vi ju faktiskt på den här proffsstudien, B&B Studio, gjorde slutmixen på ljudet. Mm. Så filmen drev det fram också, att klippbordet byggdes kanske, blev färdigställt då, då kanske. Mm. Eller vi byggde vidare då för att få ett, då, vi skulle kunna hantera den biten själv då. Jag undrar vilken revision av klippbord det var egentligen, för att de växte ju fram de där, det, precis som modern programvara. Det är många revisioner innan det är klart, det var någon, mm, beta-variant, ja, kanske. Fast det funkar, det var fullt funktionsdugligt. Ja. Jag tror till och med du hade gjort någon film innan, den själv med den där innan. Sen kommer jag ihåg också John Holmström då, som var med i filmen. Han hade målat på ett lakan. Det stod Sollentuna filmklubb spelade in. Han stod där. Dödlig torsk i skärgårdsmiljö. Som, mm. Och så var det droppar i blod, tror jag. Sådär, och så satt upp på en buss då. Så att om det var folk i närheten som visste vad som hände. Mm. Mm. Och då var det en fiskare som var mycket förbannad. Att vi menar på att den fisk han tog upp, den var dödlig. Ja, ja. Och han hade fått någon sån där sjukdom som man kan få via, mm, fisk som inte är tillräckligt kokt. Mm. Så han visste att det kunde vara nästan dödligt. Mm. Men just på tal om det där namnet, vi hade ju inget namn till den där filmen. Inte, utan det var någon som framkastade, vi kallar den för Dödlig torsk. Mm. Bara som att ha någon slags arbetsnamn på den. Mm. Men det blev aldrig något annat namn, annat namn på den. Inte. Nej, det blev det, ja. Sen de här första tagningarna och sista tagningen som, eller var kanske sista tagningen? Nej, det var i början och slutet när den här våldsamma bilscenen på Söder då. Då. Mm. Det var aldrig någon polis i närheten där, eller? Nej. Nej, det hade inte gått idag inte. Nej. Då hade nog en sån insatsstyrka kommit med, mm, skarpladdade k-pistar, mm, och jagat oss. För att det gick rätt vilt till det. Mm. Han som körde bilen, det var nästan snudd på två hjul runt, ja, runt hörnet. Mm. Folk, de vågade inte gå på trottoaren utan de smög ut efter, mm, bakom träna, mm, där. Och var det många omtagningar? Det var bra många gånger, ja, som vi körde. Alltid, ja, var det något som hängde upp sig. Mm. Men det var rätt fest. Och det var ju riktig kvällstagning. Det var ju kvällstagning på kvällen också. Ja. Du använde din kamera med den här ljusstyrka 1 eller någonting så. Ja. Det var bara den som gick att använda på slutet där, för det var så himla mörkt. Då hade vi också skaffat en hel del lampor, de här redhead och den här stora lampan också. Mm. Vi hade ju skaffat en hel del, ja, nästan proffsgrejer till, ja, till klubben. En liten kul episod, det var ju han som var utklädd till polis. När vi höll på att filma där uppe på vägen så kom en bil smygande, stanna, mm, och vände och drog därifrån kvickt som bara attan. Mm. Han undrar varför. Ja. Den här filmen däremot var väl ingen sån där film som vi var tävlade med, tror jag direkt. Var den inte i den här? Den var nog med i svensk smalfilm, men det var väl kanske inte riktigt den där stora succén, nej, som den var tidigare. Jag kan ju berätta att jag visade den för ungdomar, den där filmen. Mm. Och de förstod meningen med den. Och det gjorde du ganska nyligen. Det var inte så jättelänge sedan du gjorde det. Nej. Det var många år efter. Det var inte år. Många år efter, utan, nej, det var ganska efter vi hade visat, ja, den på den där festivalsammanhanget. Och de skrattade sig fördärvade. Jag tror de ville se den 3-4 gånger. Mm. Mm. Och de förstod poängen. Ja, men det kanske inte var så hög konstnärlig höjd på som Push och Flickan har. Nej. Det var nog mer ungdomar som lekte. Mm. Jag kan tänka mig att vi hade fått en sån där kommentar som vi fick från någon film mycket senare. Att det var säkert väldigt roligt att göra det. Just det. Typisk kalkonfilm. Mm. Och det var det ju. Men det... Men alla filmer bär ju fram till någonting, mm, även om det är banalt och, mm,
Ja, det är en bra kalkonmässigt så tanken är ju liksom allting att man måste leka med olika genres för att lära sig och komma vidare. Men det funkar rätt bra som slapstickfilm. Det är ganska rätt hyfsat tajmat. Ja. Ofta i alla fall. Ja. Mm. Men sen brukar vi också fundera så här att varför gör vi film egentligen? Är det inte för att vi själva ska ha roligt? Är inte det som är meningen? Mm. Precis. Och det är inget roligt att göra beställningsfilm egentligen. Det är det mest tråkiga som finns nästan. Det fick, vi fick ju göra sin scen. Ja, att göra beställningsfilm är inte roligt för att då är man ju låst i någon mall och en form och man är tvång att det ska vara färdigt väldigt kort också. Mm. Jo, nej, men om man har filmning som yrke, då är man ju tvungen att rätta sig efter någon beställare och regler och så vidare. Men vi kan ju faktiskt göra precis vad vi vill inom de tekniska ramarna vi har. Men vi behöver inte begränsa oss till vad någon annan tycker är bra. Nej. Ja, det är roligt så är vi nöjda. Ja, och så vet vi nästa film så gör vi annorlunda på någonting. Mm. Sollentuna-loppet 1981 är väl egentligen den första dokumentärfilmen då som vi har gjort i klubben och det är också en beställningsfilm. Det var Sollentuna skridskosällskap då som tog kontakt med oss på vintern eller året strax innan då att de ville filma det här loppet som går av stapeln varje år i februari. Och vi var ju med på planeringen och sen kom den dagen då i februari när vi skulle filma. Det var runt 10-15 grader kallt. Vi hade bara 15 personer där. Vi hade 6 stycken kameror. Och det var ju ett stort lopp så att man var tvungen att vara positionerad lite överallt då. Vi hade hyrt trådlösa mikrofoner för att vi lätt skulle kunna ta upp ljud och vara lite mer flexibla sådär. Och det här var väl en inspelning som gick lätt så att säga att göra på dagen, men sen var det ju ett fruktansvärt jobb att få ihop alltihopa. Att sex kamerors film skulle då plockas ihop. Ja, vi hade 4 med direktut också och 2 stömkameror. Ja. Plus att vi hade tog upp en del ljud med inspelare också. Så. Ja, så att alla var engagerade i någonting då. Men det blev en film till slut i alla fall. Jag vet inte hur pass länge vi höll på med den, men det gick nog ganska fort trots allt då. Men man var tvungen att dela upp materialet, klippa ihop allt material i olika rullar. Och det handlar om det och det handlar om det. Jag vet att jag har kvar mycket av de här råfilmen hemma då. Kom ihåg att det var rätt kallt. Och, och 7 grader kallt på morgonen. Det, det var lite krångel också med de här trådlösa mickorna för att det var ju en hög nivå utgång från den trådlösa micken. Och det går inte så bra att köra in den på mikrofoningången. Nej. Jag hade tur som råkade ha linjeingången som passade ihop med det. Utan de hade varit kört. Man kan inte köra med ledningar på isen. Nej. Hade bara inte gått. Men vi intervjuade segrarna. Det hade aldrig gått med tråd. Inte för att de hade kört av snöret illa kvickt. Vi filmade en del på förberedelse. Men allra mesta var ju under själva loppet, tävlingsdagen. Det var ju rätt skönt egentligen. Om man jämför med de här tidigare filmerna. Där man kunde komplettera efteråt. Och det, som Dödlig torsk. Filmen innan där vi höll på ett halvår efteråt och kompletterade. Det här var det liksom slut och då. Det var, gick inte att ta om inte. Nej. Vi hade ju vilda idéer om hur vi skulle vi inte filma från flygplan eller helikopter. Där. Ja, men det blev lite väl ute. Men om det var du som var uppe på berget där. Och, ja, jo. Vi fick en översikt från starten. Jo, den finns med den scenen när jag var uppe och klättrade och jag där. Kommer ihåg att när jag stod där vid startfållan då så var det 2 stycken som jag av någon anledning filmade. Och den ena han dök och blev så där lite populärt kallat för dykaren och sen den andra han vann. Mm. Och det var ju rena turen det. Mm. För att jag kunde lika gärna filma några andra killar men jag råkade. Mm. Och det Olle var, du var reporter och intervjuade då folk och är vinnare och så.
Ja, jag stod ju lite längre bort. Så vi hade lite stickbilder och lite, fick lite mänsklighet i filmen också. Mm. Då hade vi ju en bil som körde där vi satt i, bak i bilen och filmar. Jag har sett den. Och det finns sett. Ja. Varför inte där? Jag kommer ihåg SVT hade ju varit där och filmat. Men de hade ju inte lika fylligt material som vi inte. Nej, men det där är väl också lite möjligheterna för en amatörgrupp som vi då, att vi var så många. SVT måste betala lön till alla just som är där, det. Då blir det inte så många. Man kan ta sig tid att förbereda sig och känna miljön i förväg. Det kan man aldrig göra om man kommer 10 minuter och flåsar dit och tar ett par bilder och sticker igen. Det blir inte samma sak. Nej, sen är det väl beställningsjobb i det här fallet. Det är ju så att vi får betalt för filmen, men det är allt vi får. Mm. Och bara det är ju ganska bra. Ja. Det blir aldrig någon ersättning mera utan den erfarenheten man har gjort av en sån här inspelning. Så det är ganska kul att det blev någonting i alla fall. Ja. Det är en tidsdokument i alla fall. Det är någon som kommer ihåg hur vi distribuerade den här filmen. Det var ju före videons tid så det var inte så lätt att göra någonting. Gjordes det kopior till skridskoklubben? Det blev inte VHS-kopior på. Gjordes det inte VHS-kopior på? Måste vi se. Ja, vi gjorde ju några år senare VHS av många filmer. En sak som jag kommer ihåg som reta mig, det var just den här dykaren. För han körde rätt in i det här där de fick vätskeförstärkning. Och jag hade just, om jag höll på och satt i ny film i kamerorna, hur det var för att jag missade det där. Det hade ju varit rätt kul att ha haft med det. Men han, han fick inte stopp på skidorna på skridskolan. Han dök rakt över bordet. Och det förlorade han på. För han ledde då. Så han var en av ledarna. Han var inte ledare. Annars finns det ganska mycket bilder på folk som rasar, tror jag. Jag har sett. Så jag kommer ibland ihåg slutet så var det en som de fick plocka av från banan i stort sett. Ja. Som hade åkt långt efter att allting nästan var slut. Men sen hade vi ju hjälp, att vi hade ju bandspelare som stod och gick hela tiden. Jag tror att de stod i något hus eller någonting och tog upp speakerljudet från högtalarna. Så vi hade ju det är ju det som är så viktigt när man gör en sån här inspelning, att man har någonting som håller ihop alltihopa, att inte varje kameras egen upptagning, för det blir så väldigt, så att det var ju mycket jobb också att leta i det där stora materialet av ljud också, att hitta rätt plats att lägga det. Ja, det är det som är dilemmat med dokumentärfilmer, att man får, för det första tar man enormt mycket material och sen har man ljudet också, det ska man då sålla ut det väsentliga där. För att dokumentär, den är ju svår att ha ett manus till. Mm. Ja, visst. Om det inte ska vara en så kallad dramadokumentär. Mm. Efter vi hade gjort då den här Sollentuna-loppet så dröjde det väl en 5 år då innan vi tog oss, egentligen orkade med någon ny stor film. Mm. Och konstigt nog så blev det en dokumentär också. Så att vi hade ju inte, vi hade väl kanske fått mer smak för det. Och det kanske kändes rätt i tiden att göra något sånt. Vira-spelen, där fick vi väl också en förfrågan. Därför att, det var så att det var någon som heter Madeleine Öjgård från, som var produktionsledare på stiftelsen Vira-spelen, som ringde upp mig. Det var någon gång i mars-april 1985. Mm. Och frågade om vi var intresserade av att göra en film om hon berättade då att man skulle föra upp ett stort musikskådespel då i Vidabruk då. Som skulle bli en tradition då varje sommar. Och hur hon hade fått tag på oss, hur hon visste om sådant som en filmklubb, det vet jag inte riktigt. Kan ha varit via kommun på något sätt. Ja. Det här är väl, Vidaspelen är väl den absolut största dokumentären vi har gjort i alla fall. För att, jag kommer ihåg, så jag var inte så där väldigt aktiv i just den filmen, men det tog väl flera år att få den klar egentligen. Det tog väl egentligen 5 år från, jag tror det var 90 som vi
Ja, 91 tror jag att vi... Ja. Vi höll väl inte på hela tiden. Nej. Lät den väl ligga och vila tidvis för att vara lite jobbig. Men 60 rullar, Super 8 filmare. Mm. Nej, men det var väl också ett litet förändring. Många av oss skaffade barn och hus och sådana saker. Så att det blev ju mycket annat för många av oss. Det var väl också ett skäl till att vi inte orkar hålla på. Mm. För om man tittar några år tillbaka innan så var det ju väldigt intensivt. Så det här var väl kanske det sista, eller det senare. Vi gjorde en väldigt stor ansträngning, kraftansträngning, och sen tappade vi in lite intresse. För vi åkte ju dit många gånger, förberedelser, de hade ju, det var, hela Vira-projektet var ju ett jätteprojekt och vi var ju en liten del av det. Det var många olika aktiviteter, många grupper. Var det 700 på scen bara? 100 på scenen. Eller 100 på scen. 100 amatörskådespelare. Man hade ju olika grupper som förberedde olika saker, rekvisita, kläder. Man hade ju studiecirklar för olika saker. Vi gjorde ju också så att vi bildade en studiecirkel för att för det här projektet då. Och vi var väl kring 15 då som var deltagare i den där studiecirkeln då. Alla kanske inte var lika mycket aktiva, men vi var väl bortåt en 10 i alla fall som var med under inspelningen. Alltså. Mm. Kommer du ihåg hur många kameror och sådär det var under inspelningen? Ja, det är rätt många kameror. Det var ju flera tillfällen som fick åka upp då till Åkersberga och Virabruk. Och det var väl en anledning till när vi fick den här förfrågan att man funderade lite grann för att det skulle bli rätt mycket resor då. Men hur det var så kom vi fram till att vi skulle satsa på det här i alla fall. Det gjorde vi. Jag kommer ihåg att jag var med på två sådana här grupper. Den ena var den grupp som dansade och sen de som sydde kläderna. Dansen kom inte alls med, men kom det med en liten snutt. Ja, var det delade vi upp oss så att vi olika personer hos oss täckte olika studiecirklar, olika grupper. Vi delade in oss i grupper så att vi hade täckt in olika delar av de här. Det var sömnad och det var rekvisita och det var smink var väl också. Som till exempel skådespelarrepetitionerna var inte jag alls med och filmade inte för dem. Det var ju som sagt som du sa att vi började ju komma in i barn och hus och allt möjligt som tog tid. Ja. Så det gick inte att komma loss på samma sätt som tidigare. Det som är roligt är väl att nu efteråt så är ju den här väldigt värdefullt dokument då, i och med att det var första uppsättningen av den här Vira-spelen som fortfarande spelas. Det måste ju vara den absolut mest spridda filmen av det vi gjort. Hur många kopior har vi sålt nu? Nu i höst har vi sålt 25 kopior. Ja, någon som beställer massa på ett enda beredning. Plus några som vi har sålt tidigare i år, förra året här. Nej, men det är väl så att det här körs ju fortfarande varje sommar och det kommer nya med och det är många som är intresserade av att se hur det gick till första gången. Det är lite kul att han som skrev manus till Vira-spelen och var regissör första året, han visste inte om den här filmen utan fick reda på det först nu då, att det inte fanns, att han blev jätteglad när han fick en kopia nu. Han började ha vetat om det, vi sprang ju vägen hela tiden. Jo, men eftersom filmen då blev klar ganska många år senare så tror jag att han har glömt bort det. Hur blev den egentligen klar? Jag är nog helt frånvarande från den färdigställande. Det var någon av oss som tog... Var det Claes som du drog tyngsta lasset? Nej, det var Göran som har regisserat filmen. Jo, jag satt och klippte på den ganska länge och sen gjorde vi ett ryck i slutet och la in texter och sånt där. Det var väl det här med speakertexten som tog tid för att vi var lite osäkra där på hur vi skulle göra och hur... sen gjorde vi väl någon... vi gjorde någon... Vi var hos Ilga Schlinde och gjorde någon... mixning eller hur var det? Det gjorde någon... Det var någon kompis till Micke, va?
Här använder vi väl en hel del professionell utrustning. Det här är ju den enda filmen också av det vi tittar på nu där vi, överföringen till video är gjort helt professionellt. Ja, det var filmteknik som spelade över. Ja, filmen är väl egentligen färdigställd som video, så den finns ju inte som... Den färdiga filmen finns inte som film. Nej. Det är ju film, det är första gången. Mm. Det här är första steget i riktning från film till video. Det är första Geomatic Master. Ja. Det var sista Super 8 vi gjorde, kan man säga. Vi det var sista Super 8. Ja, det... Sen började videon. Ja. Vi hade faktiskt... vi tog 60 rullar då, Super 8, så det var ganska stort material. Alltså. Jo, det var väl många fördelar med filmen, men som jag känner, det är ganska skönt att ha gått över till video. Jag längtar inte tillbaka till den här filmen. Nej, bara en sån sak att man slipper fingeravtryck och damm när man skarvar. Ja. Det här hålla synken hela tiden, man måste se till att ljudbandet följer bilden så att inte... Det här är nästan en 30 minuters film då, med material. Så att det är ju en väldigt stor... Det är den längsta som jag har gjort. Ja, det är en stor produktion. Jag får gärna om det inte är den allra längsta. Ja. Jag skulle gärna vilja prata om det här tvinnandet. Ja. Jag kommer ihåg att en gång, åtminstone en gång, så hade vi en kamera ute i själva scenbilden där de hade sina uppträdanden. Bakom någon slags kuliss. Och till den kameran så gjorde i ordning en lång, lång koppartråd för att starta den elektriskt från åskådarplats. Och därav lärde man sig att man ska inte tvinna gamla såna här telekablar. För då kan de gå av. För startandet av kameran fungerar inte. Inte stoppandet heller. Det är så stort motstånd i nationen. Jo, det kanske... Jag undrar om det inte gick av eller också blev det kanske för stort motstånd. Mm. För det fungerar när vi provade. Men sen, nej. Det gick inte, så vi missade de tagen. Och jag undrar också om det var någon vid ett eller flera tillfällen som stod bakom den där kulissen med kamera. Men sen var vi inte så många där vid något tillfälle och då kom den där långa kabeln till som inte fungerar. Det är svårt med dokumentärfilm. Vi har egentligen inte tillfört någonting. Det här är mer en dokumentation. Vi har liksom inte... Egentligen är det ingen röd tråd än att vi har följt det här, så att säga, dokumenterat det. Men det är oerhört svårt att göra något mer. Man lyfter sig lite ovanför det här än att registrera det. Liksom. Ja, det är lätt att det kan bli för långt också. Att man kanske inte... Det är svårt att veta vad man ska koncentrera sig på. Man vill gärna ta med allt och så blir det väldigt långt istället. Att man kanske skulle... Jag kommer inte ihåg, det finns väl ingen speaker i den där heller? Jo, det finns speaker i början. Kommer du ihåg när vi höll på med ljudet där ute i den där studion? Och det var ett problem med brum i sladdarna och... Det blir alltid mycket teknik. Ja, det är... Problem. Nej, men vi har väl sen Nickman eller någonting då haft väldigt hög ambitionsnivå när det gäller teknik. Något som kanske då ganska få amatörer egentligen. Jo, jag vet, jag pratade med folk som var... Och LM då som var med i deras filmklubb. När jag sa att jag var med i Sollentuna filmklubb. Ja, det är de där som, de jobbar ju som proffs då. Med kristallstyrd kamera och kristallstyrd bandspelare. Och det går inte att jämföra dem med oss andra inte. Nej. Men det är skillnad idag. Nu är folk som är väldigt proffsiga som svårt att skilja från tv-filmer. Nästan som med och tv- och svensk smalfilm till exempel. Det har ju ett ren professionell verksamhet. Så att det har blivit mer avancerat på senare år. Men frågan om det inte var så när Flickan av havet, Porsche, Nickman gjordes, då måste man vara väldigt mycket entusiast och ganska mycket teknik för att överhuvudtaget få ihop någonting sånt. Så det var det inte så många mer än de rena proffsen som kunde göra sånt här. Nu kan
vem som helst gå och köpa en DV-kamera och en redigering och göra någonting som tekniskt sett kommer väldigt nära vad proffsen gör. Mm. Mm. Även på filmtiden var det många som gjorde ambitiösa 16-produktioner som var väldigt proffsiga. Ja, fast då krävdes det mer. Jo, det var mycket. Det är en av väldigt stora resurser. Mm. Mm. Det här, så här efteråt, det kanske är bra att vi var så detaljerade i alla fall, för att det var intressant för dem. Ja. Och det är det nog att man har film. Att man kanske har varit lite övertydlig, för att det har ju ett värde för eftervärlden snarare än att det hade varit en slimmad produkt då. Det är ju ingen spot för den här direkt. Ja, det är, ju längre tiden går desto mer intressant blir den här inspelningen. Jo, det är ju helt fantastiskt egentligen att vi har kunnat nästan 20 år efteråt sälja så många kopior som vi har gjort. Och det kommer ju nya aktörer då varje år till VR-spelen, så det är möjligt att vi kan sälja fler framöver också av det här. Ja, Lans Norakvarn, det var ju kanske det nästa stora projektet egentligen som gjordes efter VR-spelen, fast mycket, mycket senare. För att den gjordes ju 93 och det var väl 8 år senare än VR-spelen, men det är också en dokumentärfilm och den är ju gjord på video då. Så att det fanns ju en ganska lång tid i klubben då vi egentligen gjorde stora dokumentärfilmer och sen så gjorde vi småfilmer emellan då som var mera mindre grupper som gjorde filmer och sådär. Men just det var väldigt mycket dokumentärt ett tag då. Och Lans Norakvarn, där fick vi väl också en, jag tror att vi fick en förfrågan från hembygdsföreningen att göra den filmen då, så att vi var där och